Efter kommunsammanslagningarna på 70-talet lades byggplanerna i Stavsjö åt sidan. Fokus riktades mot centralorten. Kommunen sålde av sitt bestånd av lägenheter. Sedan dess har inga flerfamiljshus byggts. Den gamla riksvägen som löpte genom samhället ersattes med E4. Skolan och ortens enda butik upphörde och Stavsjö riskerade att bli en vit fläck på kartan. Med detta som utgångspunkt startades det lokala utvecklingsbolaget Kiladalens Utveckling AB. Nu befinner vi oss här vid Stavsjögården där vi har för avsikt att uppföra ett antal hyreslägenheter. Just i den här etappen så är det 8 lägenheter som kommer till, men vi har utrymme och plats för att bygga ett drygt 20-tal. Och nu har vi kommit så långt att vi har allting klart för byggstart. Vi har finansieringen klar, vi har fått bygglov, vi har kontrakterat entreprenörer och precis i vilken dag som helst så kommer vi att sätta spaden i marken. Stavsjöbruk har anor sedan 1600-talet, 1666. Men idag är det ett väldigt expansivt företag med över 70 anställda. De har välfyllda orderböcker året ut och har nyligen investerat mer än 25 miljoner kronor i nya maskiner. Drygt 90% av det de tillverkar går på export. Så att det är ett företag med goda framtidsutsikter. Ja, ett lokalt utvecklingsbolag är till för den lokala bygdens utveckling. Vi har idag 84 aktieägare som har satsat 200 000 kronor i bolaget. Bolaget ska gå med vinst, det är meningen. Men vi delar inte ut vinsten, utan det överskott som vi tar hem, det investerar vi i bygden i lokal service av olika typer. En ganska ny företeelse. Det är ett vanligt aktiebolag, men med vissa skydd som gör att bolaget blir kvar i bygden och behåller sitt mål att verka för det lokala samhällets utveckling. Ja, för 3 år sedan öppnade vi Sveriges första digitala lanthandel. Ett halvår senare öppnade vi den andra utlämningsplatsen i området i grannorten Ålberga. Vi har ett samarbete med en ICA Maxi-butik i Norrköping där vi via deras portal kan handla fram till säg tisdag kväll. På onsdag vid lunch så kommer vår mat. På förmiddagen så får vi ett mess på mobilen att maten är plockad och leveransen är på väg. Tar ungefär 2 minuter att hämta upp maten. Jättemycket, de är så himla driftiga och trevliga och man blir inspirerad av dem, tycker jag. Så man vill göra mer själv också. Alltså först är ju en stora grejen där att vi hamnar på kartan. Vi ligger ganska långt ut i kommunen. Så Stavsjö kommer lite närmare kommunen, känner vi. Men sen känner vi oss att vi får lite råg i ryggen och vågar bygga ut som vi gör nu till exempel. Vi bygger ut en ny entré och större butik och större matsal för bussar och andra resenärer. Så det är stor fördel. Det är många. Det är många. Det... En 500 000 ungefär. Så, ungefär. Ungefär som, men sen kan man se på hela planen. Som, vi har ju Circle K som grannar och de drar ju också mycket folk. Så det är mycket bilar och mycket gäster. Och den som vill läsa mera om ett lokalt utvecklingsbolag och hur man skruvar ihop det kan få det i den här boken som vi har skrivit för ett år sedan. En handbok i landsbygdsutveckling. Och det som nu är mest aktuellt, det vill säga att bygga lägenheter, det har vi dokumenterat hela processen fram till färdig byggstart. Och det finns också i bokform att bygga hyreslägenheter på landsbygden.